Vi ligger några minuter efter tidsschemat, men jag tänker mig att det är så intressant det här så jag tycker inte det gör jättemycket. Det blir 10 minuter för 7. Ja, det är jag som missar mitt tåg. Jag tänkte i sammanhanget, det är jätteskönt att höra att hälsorisken är så låga. Ska jag bara tillägga här. Men däremot så har jag precis tagit del av lite roliga siffror. Om vi ska prata statistik och siffror. Så är det så att 163 euro, miljoner, betalar vi i EU för de negativa hälsoeffekter som hormonstörande ämnen orsakar. Och det här ska då ställas i relation till 4 miljoner euro som det då marknadsvärdet av hormonstörande ämnen som produceras i Europa. Det är liksom lite så här siffror som kan vara bra att jämföra, tycker jag. Och de här översta siffrorna, det är en professor som håller på med statistik av hur mycket liksom kemikalier kostar samhället. Okej, någonting som motiverar mig i mitt arbete. Kemikaliecentrum kommer jag ifrån då, i Stockholms stad, som jag berättade tidigare. Och jag ska nu prata om hur vi förhåller oss då till granulat vid anläggning. Och det här är återigen då från Kemikaliecentrums sida, Stockholms stad är som ni vet väldigt stora. Och vi jobbar på lite olika sätt i staden, har vi lagt märke till. Okej, men vad är Kemikaliecentrum då? Vi hjälper till med internt då i staden med att ställa kemikaliekrav i upphandlingar vid val av byggmaterial och även då krav i upphandlingar i byggprocessen. Säker hantering av kemiska produkter. Vi håller på just nu att införa ett kemikaliehanteringssystem som ska då vara harmoniserat och likvärdigt i hela staden. Information till konsumenter och företag. Vi har kontinuerliga sådana här sektioner kan man väl säga, för både som går ut publikt och internt. Och har en Facebook-sida, Giftfritt Stockholm. Instagram-konto förstås och så vidare. Så det vi försöker liksom kommunicera i alla kanaler som går. Sen har vi också då fortbildning av stadens personal för att de också ska kunna bidra till vår vision då som Giftfritt Stockholm. Speciellt då ska man väl säga nu att vi har ett program för förskolepersonal, hur de ska kunna arbeta med och kemikaliesmart förskola. Och vad är då vad är då Kemikaliecentrum? Ja, i och med att kemikalieplanen i Stockholms stad antogs i kommunfullmäktige 2014 så skulle också enligt kemikalieplanen då bildas något som heter då Kemikaliecentrum. Och vi är då 9 stycken som jobbar hel eller deltid med kemikaliefrågor. Och det är en enorm resurs. Alltså nu pratar jag från Stockholms perspektivet är ju det blir ju så annorlunda när man kommer hit ner och ni små kommuner och så där i jämförelse. Men det känns som att våra arbetsuppgifter, de liksom, det blir bara mer och mer och mer och mer. Så att vi anställer och har projektanställda och exjobbare och så vidare som hela tiden är med utvecklingen av det här. Men
som sagt var, kemikalieplanen då, den togs fram efter miljöprogrammet 2012-15, vårt förra miljöprogram. Och sen så är det mycket då i kemikalieplanen som utkristalliserar med vårt nya program, under vår nya programperiod här då. Och här har vi då vårt huvudmål Giftfritt Stockholm. Och sen så är det då framförallt den här användning, det här delmålet som jag arbetar med, användning av bygg- och anläggningsvaror som innehåller miljö- och hälsofarliga ämnen ska minska. Och i kemikalieplanen så är det förstås en viktig grupp barn. Och det känner ni säkert till i och med hela den här giftfritt kemikalieinspektionens regeringsuppdrag också. Att barn är mer utsatta, de är närmare golvet, marken, de har ett annat beteende. Och dessutom då så är de ju en väldigt stor och viktig grupp för oss som verksamhetsutövare. Okej. Här är lite specificerat vad vi har för krav i kemikalieplanen som vi då försöker arbeta ut i de olika verksamheterna. Och det är ju framförallt då vad det gäller konkret kemikaliekrav, så är det ju att inga utfasningsämnen ska användas. Och att man ska undvika och riskbedöma prioriterade riskminskningsämnen. Även nanomaterial ska dokumenteras. Kemikalieplanen skrevs ju då innan vi var så medvetna om mikroplaster, så jag försöker liksom få in mikroplaster i det här sammanhanget också, men eftersom planen är satt tidsbegränsad så det är väl någonting som vi får arbeta in i nästa kemikalieplan helt enkelt. Okej, och resterande frågor här handlar om miljöstyrning i byggprocessen. Som är en viktig punkt förstås, särskilt om man vill göra uppföljningsarbete och sådär. Och för att underlätta de ställda kemikaliekraven då, för att man ska kunna jobba med det ute i verksamheterna och i byggprocessen, så finns det ju flera stycken bedömningsverktyg som jag nämnde tidigare. Och det är de som vi rekommenderar också att man använder i kemikalieplanen. Antingen BASTAs registrering eller att man använder sig av byggvarubedömning då, rekommenderas eller accepteras som lägsta nivå. Eller Sunda hus som också är ett bedömningssystem. Okej, då har vi anläggningssituationen i Stockholm. Ja, den är ju liksom lite annorlunda. Vi har väldigt, väldigt begränsade ytor för förskolor, skolor, lekplatser och så vidare. Vi har väldigt många människor också och väldigt många barn och vuxna som spelar fotboll. Så att antalet idrottsplatser är stort och det ökar, speciellt då konstgräsanläggningen. Vi har ju en extremt hög exploateringsgrad och ett mål då på att 140 000 bostäder ska byggas inom de närmaste 10 åren. Okej, vi i och med det här arbetet då med vad ska vi ställa? Miljöprogrammet, vårt tidigare miljöprogram, där fanns det konkreta krav på bygg- och anläggningsmaterial att man också ska använda sig av miljöbedömningssystem och så vidare. Kemikalieplanen finns där med sina krav och miljöprogrammet. Men när vi har analyserat lite djupare vilka krav egentligen som ställs då på utemiljö, så har inte det varit likstämmigt med vad som ställs på en byggnad. Utan där har man använt sig av lite andra krav eftersom det har då också, jag tänker på förorenad mark till exempel. Det blir liksom en annan, det är klart att man inte vill förorena marken, så man kanske
precis har renat på något sätt. Till exempel då, så jobbar vi väldigt mycket i norra Djurgårdsstaden med att rena förorenad mark. Så det är väl väldigt onödigt om vi ska förorena den marken som vi först har renat. Men då, om man tittar på kemikaliekraven i vad som används då vid anläggning av granulatinnehållande material, har jag liksom generaliserat här, både konstgräs och fallskydd. Dels så har man lutat sig, som har skrivit i upphandlingskraven, ja men ni ska uppfylla stadens miljöprogram, bara så. Hur följer vi upp det? Det kan vara väldigt svårt, man inte specificerar det på ett annat sätt. Det ska också vara då uppfylla program för miljöanpassat byggande i ett dokument som finns sedan tidigare inom Stockholms stad. Och det ska också då uppfylla riktvärden för förorenad mark, känslig markanvändning. Och sen så BVB har man använt, SIS har använt sig av det med vissa undantag då, eftersom när man lägger fallskydd så använder man sig av isocyanatbaserade bindemedel som jag nämnde tidigare, och då, de godkänns ju inte i byggvarubedömningen utan de får undviks där, så att ja. Och sen så ej återvunnen till däck i och med Kemikalieinspektionens rekommendation från 2006. Som jag har nämnt här hela tiden så är de här kraven väldigt svåra att följa upp. Så att vi har inte kunnat göra det. Ja, vad händer nu då? Det finns flera saker som pågår både nationellt och internationellt. Dels så håller ECHA på, den europeiska kemikalielagstiftningen, håller på med en riskbedömning angående återvunna däck som material överhuvudtaget, men också specifikt då som användning i konstgräsplaner. Så den väntar vi med spänning på, den kommer i januari, februari. Naturvårdsverket har ju sitt projekt, regeringsuppdrag, resurseffektiva kretslopp, giftfria och resurseffektiva kretslopp. De har också slutrapportering av det. Och där ingår det ju också en del riskbedömningsaspekter i alla fall vad det gäller den här typen av material. Kemikalieinspektionen, och så kan vi väl lägga till SKL där också kanske. Väntar vi med spänning om de kan uttala sig i frågan faktiskt. Jag håller 100% med dig, Ingmar. Det skulle vara otroligt bra om våra nationella myndigheter och våra branschorganisation egentligen, SKL, kunde knysta lite om det här. Eller ganska mycket helst. Så finns det då en rapport, apropå det här jag sa om hormonstörande ämnen, eftersom de här materialen, vi misstänker att de innehåller kanske lite eller mycket, eller i alla fall borde innehålla några hormonstörande ämnen, så kommer då FNs organ för miljö, ja, UNEP, men de kommer också att rapportera angående då hur man ska betrakta hormonstörande ämnen ur ett riskperspektiv. Och sen så håller även då på det amerikanska naturvårdsverket EPA. De håller också på med en jättestor studie vad det gäller riskbedömning av SBR och återvunna däck. Och den kommer inte slutrapporteras förrän om 3 år, 4, något sånt där. Det var jag har hört. Jag ringer här också, det är bra. Ja, eller hur? Och vi väntar på dem. Yeah. Så då, om man tittar på vad som händer i Stockholms kommun här nu också, vi är också sådär. Vi väntar också på politikerna och behandlar politikerna och vi tjänstemän då. Jag vet inte, det finns väldigt mycket åsikter om
om det här materialen. Det har ju uppkommit här idag framförallt. Vi har ju kemikalieplanen att luta oss emot. Spridning av farliga ämnen eller där det finns risk för, och särskilt i kontakt med barn, så ska det riskbedömas och vi ska göra en ordentlig plan på hur vi ska ta hand om det här materialet. Och när jag säger riskbedömningar så är det ju fortfarande så att för att göra en riskbedömning så måste man ju veta om vilka ämnen som finns i materialet till att börja med, och sen så exponeringsstudierna som Estelle var inne på tidigare också. Det är ju inga lätta grejer att göra, utan det tar ju sin tid. Och vårt arbete som vi gör nu då på Kemikaliecentrum, vi håller på att ta fram ett informationsblad till våra bolag och förvaltningar. Hur ska ni kunna ställa krav? Och det var inne på när jag pratade sist också, det här med leverantörsleden, kemiskt innehåll, analysresultat och så vidare. Och sen så, ja, som jag har pratat om nu då, så är det ju så att det ser väldigt olika ut hos oss. Det kan verka sådär jättefint att vi har haft bra miljöprogram och att vi har kemikalieplanen och sådär. Men till syvende och sist så är det faktiskt så att det ställs lite olika krav i staten och vi behöver harmonisera det. Så jag har ett stort jobb här framöver och arbetar med det. Vi gör då granulatanalyser nu. Vi kommer även göra det nästa år. Och sen så har vi fått politiskt uppdrag att titta på alternativa material. Och det är viktigt här att vi betraktar alla material med samma glasögon och gör samma typer av, alltså tittar på det kemiska innehållet även i kork och kokos och så vidare, så att vi inte gör om samma misstag. Jag jobbar aktivt i Norra Djurgårdsstaden med miljö, som är ett stort miljöprofilprojekt i Stockholms stad. Och där ska vi testa nu att förbjuda material. Det låter så hårt, men vad händer alltså med kreativiteten och landskapsarkitekternas arbete om man säger nej, men det här materialet är helt förbjudet, vad gör ni då? Och det är framförallt fallskydd vi pratar om här då. Eller platsgjuten gummi. Med den erfarenheten som vi har och våra slutsatser från rapporter som har gjorts här under åren så jobbar vi på någon slags riktlinje som vi vill att politikerna ska besluta om. Och sen så då kontroll av leverantörsleden har segrat upp, och där har vi, det är ju viktigt också med de här sociala aspekterna som, och sociala hållbarhetskrav. Det har ju också blivit en, alltså så, vi alla kommuner och upphandlare, vi behöver ju ställa de kraven för att säkerställa att de som producerar materialet också har en bra arbetsmiljö till exempel. Okej, jag skulle bara, så här är liksom lite del av vårt arbete. Vi är 14 stadsdelsförvaltningar som är då beställare av lekplatser, konstgräsytor, skolgårdar och så vidare. Stora informations- och kommunikationsinsatser behövs göras för att det ska liksom förankras på alla nivåer. Och då också våra tekniska förvaltningar förstås. Ja, det var allt som jag hade att säga. Det här är vi på Kemikaliecentrum i Stockholms stad. Så här många är vi nu. Och så är det, nu ska vi se här. Vi hade ju faktiskt en mammaledig person här som saknas också. Ja, ni ser. Vi är många helt enkelt. Och det är väldigt roligt och väldigt inspirerande. Och det känns som att vi har både politiken och invånarna med oss. Så tackar för mig. Nationell resurs, andra kommer att höra av sig och undra. Så har mycket kunskap och mycket kompetens.
Alltså det är nog lite tanken. Vi säger ju inte så här, nej, om man går och frågar. Men det var mer... Men det tycker jag. Att samtidigt så finns det nu på gång kanske att det ska bildas ett nationellt centrum. Det här substitutionscentrum som håller på att utredas. Det är så mycket.